Thank you.
Ledningen med 2-0, målskytt, återigen, nummer 10, Elio Klintza. Mjölvallen 2, ställningen fortfarande 0-0 mellan Örgryt och Dalkull. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Nej. Han har tagit ledningen med 3-0 över Trelleborg och målskytt nummer 18, Enis Krasniqi. Ledningen över Dalkur med 1-0 och där är man nu inne i slutskedet på matchen. Thank you.
hemmamatchen mellan ÖIS och Dalkurd i B-slutspelet avgjord. ÖIS vinner med 1-0 och spela semifinal senare i eftermiddag 17.20 mot segran i kommande match. Mellan Värnamo och Djurgården. Yes. Matchen slut.